Ska jag vara helt ärlig så är jag nog lite skärrad efter den här natten. Den har varit riktigt obehaglig. Hemskt. Och jag har bara skakat och frysit och jag har inte sovit en blund. Jag saknar min säng. Mina duntäcken. Min tempurmadrass. Det är jävligt tjockigt att ligga blöt och sova. Alltså. Ja. När det inte ens är varmt ute på det sättet. Med en dynkylhängmatta på sig. Och med en vind som bara blåser rakt in typ. De där hemma kan ju inte föreställa sig hur det är här. Man kan verkligen inte det. Man tror lite, man vet vad man ger sig in i, men man har ingen aning.